koncentrera defensiven i alla fall, att få ner farten. Hussein då, möjlighet för honom igen, går förbi Turan, kommer han långt, skjuter, nej, passar mot Andreas Johansson. Arning, chansen inte över än, Arning, bra skott! Till mål! 1-1, Djurgården, Juventus! Jag såg på uppvärmen, de tränade sådana där små väggspel och skott, och han drog in 3 stycken i den gaven, så han var inskjuten där och fick den perfekt ju. Ja, men det är vilken tur att det var just han som fick den. Det var tur det. Nej, men det är riktigt snyggt. Tillbaka spel var Popa, tar emot den med högerfoten, går direkt på skott och får på en drömträff i hörnet. Men jag måste faktiskt säga att ja, det är klart att Arning ska ha en cred för det här skottet. Men Tobias Hussein har öppnat den här matchen mycket, mycket bra. Det är han som river hål både på högerkanten och på vänsterkanten hela tiden.